Självlärda konstnären Åsa Eriksson, som är verksam i Stockholm, älskar att måla i olja. Och hennes motiv består av naturbilder. Hon kom in i konstens värld lite av en slump när en bekant såg hennes tavlor hemma och ville ställa ut henne på sitt galleri. Det var 1995 och hennes första utställning. Nu är hon i Karlstad för första gången och ställer ut på Galleri Bergman. Ja, alltså jag har ställt ut på många städer runt om i Sverige och så träffade jag Mats vid ett tillfälle och så började vi prata om att eventuellt ställa ut här. Jag tror att det är 3 år sedan. Och nu blev det av, så att säga. Så att, nej, det ska bli jättespännande. Jag har aldrig varit i Karlstad förut, så det ska bli väldigt spännande att få se Karlstad. Har du fått några intryck redan? Jag kom in med första tåget i morse och sen direkt hit med taxi. Så att, inte riktigt, men jag har sett lite och mycket vatten. Det ser väldigt fint ut, det jag har sett. Det är mycket natur och så i dina bilder också. Ja, det är det. Det är naturen som jag känner en väldig längtan till, och när jag målar, det är där min kraft och inspiration kommer. Så att det är bortom staden och bortom allt, det är det jag längtar till och det är det jag vill skapa i mitt måleri. Så att det är det jag har en längtan till, så att säga. Och det är längtan som är min drivkraft i måleriet. Oljemålning, hur kom det sig att det blev olja för dig? Jag älskar liksom oljans egenskaper, helt enkelt. Det är en fin lyster, jag jobbar vått i vått, jag gillar när det är mycket struktur. Jag har fallit för oljan, den passar mig helt enkelt på det sätt jag målar. Så, ja. Hur kommer du fram till dina motiv då? Har du någon speciell process? De får växa fram. Återigen, det är den här kraften, magin som finns i naturen. Det är det som jag längtar efter. Så de får, bilderna växer fram, lager på lager. Och tills jag känner att ja, men det är en plats som jag gärna vill gå in i och vara i. Är det påhittade ställen eller är det någonting som du tar ifrån minnen? Det är påhittade ställen. Så det är helt fritt ur min fantasi. Så att det får växa fram. Och ibland blir man överraskad av vad som vill komma. Men det är alltid ljuset och stämningen som är i fokus. Som jag känner att det är det som är det viktiga. Att det liksom måste tända liv i målningen. Så att det är hela tiden ett försök att hitta just det där ljuset som man bara, det där vill jag kliva in i och vara i. Jag vill ställa mig där. Har du alltid målat naturbilder eller? Ja, faktiskt. Det har alltid varit det. Det var lite människor med i början när jag började måla då. Men sen har jag ändå känt att det är inte människorna utan det är vad människorna behöver. Kraften och den här magin som sagt som finns i naturen och som man behöver ladda sig för att som sagt, jag älskar att bo i stan med allt brus och allt vad som händer, men sen måste jag ha någonstans att få energin och kraften och allt det där, och det får jag i naturen. Du spenderar mycket tid i naturen. Man kan tro det egentligen, men jag älskar naturen, jag älskar att gå i naturen, men det är också, det finns liksom så mycket inom en som finns när jag målar, så är det bilderna som finns inom mig. Men det är ju naturligtvis naturen. Man lever ju i världen. Man vistas på alla platser och man tar intryck och man försöker. Och man minns ju de där platserna som man bara, åh, det här var mysigt. Och så försöker man återskapa det igen. Mycket platser, sen barndomen kanske också? Ja. Mycket platser, sen barndomen och alla mysiga minnen och allt som man har sett. Och ibland bara kan det ha varit en glimt som man har svischat förbi någonstans som ändå har satt sig där. Så ja, det är naturen som är den stora
inspirationskällan. När du ställer ut och det kommer publik och tittar, vad får du för respons? Vad säger de till dig? De säger oftast att jag blir så glad att se det. Och det gläder mig oerhört mycket. Och jag blir, här vill jag vara. Kan jag inte få gå in där? Kan jag inte få vara i den där bilden? Och det är, jag blir jätteglad när jag får höra det. För det är precis det jag önskar själv också. Så att det är mycket positivt och det är glädje och det är värme och glädje som jag får. Sen kanske många tycker någonting annat, men då har de inte sagt någonting. Det är mycket möjligt. Har du döpt utställningen till någonting eller? Nej, jag brukar inte döpa utställningen till något sådär specifikt, utan det brukar jag faktiskt inte. Utan det är mina årstider och det är naturen. Ja, alla dess årstider och tider och sådär. Så att det kan, som här är både, det är mest sommar, men det är en liten höstmålning också. Så det kan komma in lite, det som vill komma helt enkelt. Har du någon specifik målning här som du är mer nöjd med? Ja, det finns alltid några som man just känner för stunden så här, den här tycker jag om jättemycket. Det är de där två kanske som jag just nu känner så här en lite extra för kanske. Även min nekrostam. Men det är svårt. Ja. Tycker jag om alla. Men det är ändå, det finns alltid någon som ligger en varma som hjärtat just i varje utställning. Det är sant. Men mina fält och ängar och vattenspeglingar, det är återkommande motiv som jag gärna gör. Fast alla blir unika i sig. Så.